Idag så är det onsdag och idag ska jag jobba med Inge och Nathalie ska vara med. Alltså jag typ sovit till de väckte mig idag. Men idag har jag väldigt ont här känner jag. Så jag hoppas att jag klarar jobba, men vi får se. För att ikväll så är det ju sista voltageträningen. Och alltså typ innan jullovet eller så här. Vi har KM på söndag. Så jag vill gärna vara på voltageträningen idag eftersom det är sista innan jullovet. Så jag hoppas att det inte gör för ont och att jag klarar det. Men ja, jag ska gå ner och äta frukost. Ta med tofsan ner, jag tänkte jag ska ha en fläta. Nu så har jag kommit till jobbet och ja, jag är med Inger. Så det är bara kaos. Nej, det är bra. Jag tycker om att vara med Inger. Men vi vet inte riktigt vad vi ska göra idag. Alltså, vi har ju inte riktigt kommit igång här än med allting. Så det är lite så här, vi vet inte riktigt vad vi ska göra på jobbet. Men jag ska nog göra lite TikTok i alla fall. Och sen i eftermiddag skulle jag nog skriva lite mer på min låt. Mm. Det är typ det vi vill. Kanske gå ut lite ja. Också idag. Ja. För jag tror jag behöver ut. Ja. Är det dansen jag kan väl den här? Ja, den! Ja, den! Det gjorde de hela tiden på Asen och de kunde inte. Jo, då! Ja, det tog ett tag innan ni lärde er. Ja, det gjorde det. Det var lite kul att se. Det var jag som fick lära er. Vi stod där och jag bara, nu är ni så. Och så. Och så, och så, och så. Sitter den där? Ja, men den är fortfarande inte bra. Är du lite perfektionist, Caroline? Oh. Vad är det? Lite. Det är det, liksom en annan här ser ju att det ser bra ut. Ja. Och du bara, det är inte bra. Nej, hon ska ha det liksom. Det ska vara perfekt. Alltså, det var typ en gång jag satte den på halvplatta hur länge som helst. Och jag, alltså jag blev inte rädd så jag bara, nu tar jag sönder den. Och Louise bara kom och bara tog den och strykte den och bara, den är bra. Det tar väldigt lång tid innan du är nöjd. Ja, så när jag säger att jag är nöjd, då blir Louise jätteglad. Mm. Då är det liksom ja. Top of the notch. Nej. Två timmar senare, inte nöjd. Alltså jag kan typ ha 100 stycken och sen typ är jag nöjd. Går igenom alla 100 och bara säger, nej den är inte bra, den är bra. Oh, den nej, vissa sparar jag, vissa tar jag bort direkt. Nu så har jag gjort lite TikTok och vi tänkte gå ut på förmiddagen. Men det är snart dags för mat så vi bestämde att vi spelar lite skippo och så går vi ut på rasten. Nej, jag har faktiskt inte skadat mig så mycket på voltagen. Men jag har trillat av mig. Du skadade dig när du är på marken istället. Jag snubblade på en matta och bröt det där fingret en gång. Det har jag lyckats med. Och bröt armen när jag körde sparkcykel med Louise. Mm. Den är inte här nu kanske. Den är... Vad är min sparkcykel? Hallå, det är min tur! Ja, det var nästan den. Ja, dysch! Den är i ditt skåp. Den är i mitt skåp. Jag tror nog ingen bra idé för hon ska ta på min elskoter. Jo! Nej. Vi håller oss till din vanliga kickbike va? Jag såg på nätet. Elskoter. Oj, oj, oj! Herregud, Karin, satsar du med alla skippokorten? Jag fick typ 4 samtidigt. Herregud. Jag fick 2. Nu är vi slut på skippokorten. Jag har fått ett enda. Är inte Uno också massa här? Jo, skit. Stämmer. Jag har ingen med ett hållbar. Aha. Nu så har vi typ spelat färdigt och jag vann. Jag ska bara gå hit. Och nu så är det dags för mat. Jag vet inte hur mycket jag kommer kunna äta.
Alltså det gör så ont. Men efter maten skulle vi gå ut på rast. Ska vi bara gå en promenad då eller vad? Ja, för att nu finns ju inte gungan. Nej, vad hände där båta då? Aha, jag vet inte, barn kom dit. Ja. Nu så har vi ätit och nu tar vi kläder och ska gå ut en liten stund. Men vi kan inte gå till gungan för att de har typ... De håller på att bygga där eller någonting. Och så är det ett dag som har flyttat dit. Och ja, det är jätterörigt. Så nu har vi ingen gunga helt plötsligt. Så det har vi problem med. Nu så ska vi gå ut. Och alltså vi ska bara ut och gå. Och jag orkar inte bära runt på en kamera. Så jag tänker att vi går ut. Så ses vi sen igen. Nu så har vi kommit in igen. Och vi tog faktiskt lite bilder ute och sen typ, alltså vi stannade bara här borta vid en lekplats och klättrade lite och sen hittade någon grön grej och hjulade där lite och ja, lite sådär. Nu ska vi skicka över bilderna. Men det var roligt att vara ute. Nu så har vi börjat spela Skippo igen. Alltså vi har inte så mycket att göra här på jobbet. Vill du vara med? Nej. Oh my god. Oh my god. Nu så har jag kommit hem från jobbet. Och alltså. Jag tycker om att vara på jobbet. Men just nu så tycker jag också att det är lite tråkigt. Eller vad man ska säga. För att. Alltså de sa ju typ att. Ja men. Nu när vi inte är på Patricks Hill, det kommer bli så mycket bättre och vi kommer ha saker att göra och vi ska hålla på med sociala medier och Insta och ja men massa sånt här. Och sen nu liksom alltså, vi har ingenting att göra på jobbet för att vi har inte kommit igång än. Och då blir det sådär bara, ja men det blir väldigt tråkigt för att jag inte vet vad jag ska göra. Nu så har jag ätit och jag har bytat om. Jag har även tagit med de här lite tjockare mjukiskläderna för jag vet inte hur kallt det kommer vara på Voltagen. Men nu ska vi åka dit i alla fall. Kom! Lina! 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 Jag tänker att... Nu ska du komma och repetera dig. Att han lär. Vad jag vet. Det var jag ska säga. Så här. Och vad har vi här såg jag va? Nästa gång. Nej. Och sen. Vad är sen? Vilka är det då? Nej. Det är en tål där. Så ja. Och den tål med förresten. Det är så sen. Ja, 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 det är så sen.
jag har kommit hem från volterträningen och det var kul idag som vanligt. Jag älskar voltagen, verkligen. Men nu har jag tagit på pyjamas och ja, jag ska i säng. Klockan är rätt mycket för att det blir alltid så här sent på onsdagar när det är voltage. Men det var sista träningen och på söndag så har vi ju KM och sen är det inte voltage förrän efter jul och allt det där. Men ja, det har varit en rätt så bra dag. Alltså, det som är det jobbiga just nu är att imorgon så är jag med Nathalie för första gången helt själv. Och alltså, jag vet inte, jag tycker om henne. Men det är också jobbigt. Alltså, jag vet inte för att jag vill att det ska funka. Och jag tror det är det som är det jobbiga. Det har varit så sen vi började träna med Nathalie. Det blev liksom att, ja, nu måste vi börja träna henne. Nu måste hon liksom börja funka. Och då har det blivit så tvingat. Och jag tror det är det som är problemet. De dagarna hon är med, när Inger är med, så känns det bättre. De dagarna hon är med, när det är Julia eller Eve, så känns det inte lika bra. Och jag vet inte varför. Men jag vet inte om det är för att Inger är jag trygg med. Och då blir jag tryggare på något sätt. Jag vet inte. Och det är jättesvårt. Och jag vill bara att det ska funka imorgon. Men jag har henne halva dagen. Sen är det Julia så att jag ska äta med henne och sen efter maten så har jag Julia. Så vi får se hur det går. Men nu ska jag i alla fall i säng. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hejdå!